I det här fallet så ska jag då beräkna lövmängden efter 2, 4, 6, 8 och 10 år. och Lövmängden bestämdes ju av den här funktionen som jag räknade fram i avgiften och även bestämde konstanten A för. Och här kan jag välja att sätta in 2an i den här funktionen och räkna ut värdet och likadant göra så med 4an, 6 8 och 10. Men det finns ett mycket snabbare sätt. Och det är genom att trycka på knappen start på miniräknaren. Och sedan välja alternativ 1 som heter Edit. Så då väljer jag Enter här. För 1. Och här då i min lista 1 så sätter jag in mina olika tidpunkter i år. Så jag skriver 2, 4, 6, 8 och 10 år på det där sättet. Sedan ställer jag mig i lista 2. Ställer mig högst upp och så sätter jag in min funktion men istället för T så namnger jag min lista. För då kommer räknaren att räkna ut funktionsvärdet för var och en av de här punkterna. Så jag får minus 4 multiplicerat med E upphöjt till Så blir det minus 0,75 multiplicerat med med T som ligger i listan L1 här. Så det blir det Second och trycka en etta för att komma åt L1 som finns här. Trycker slutparentes och sedan lägger jag på en fyra. Så! Och när jag nu trycker Enter så kommer miniräknaren att räkna ut Y-värdet som då är lövmängden efter 2, 4, 6, 8, 10 år. Och jag ser här att när tiden går så närmar sig lövmängden 4 gram per kvadratcentimeter. Så det verkar som det går mot 4 gram per kvadratcentimeter. Jag kan ju ta och rita upp det här och se om den här funktionen verkar gå mot just det värdet som är 4. Och då trycker jag Y lika med för att komma till plottfönstret. Och så skriver jag in min funktion igen. Minus 4 Multiplicerat med e upphöjt till Minus 0,75 Multiplicerat med t Multiplicerat med t som i det här fallet är x då eftersom att jag har x på den horisontella axeln. Trycker Enter en gång för att komma ner för att skriva normalt. Och så skriver jag en Plus fyra här. Nu missade jag plustecknet. Plus fyra. Sådär! Jag trycker Enter på det där. Då ser det ut sådär. Sedan så tar jag och tittar på fönstret. Så trycker jag Window. Och så sen ändrar jag det. Jag vet att jag bara har positiva tider. Så det minsta X-värdet kan jag låta vara minus ett. Bara för att få med Y-axeln. Och det största x-värdet kan jag ju låta vara 30. Så 30 år då. Sen går jag ner här till minsta y-värdet. Eftersom att jag vet att det har blivit positiva värden här när jag tog den här tabellen. Så kan jag ju ta och ta y-till minus till minus 1. För att göra det så får jag med x-axeln. Och så sätter jag det största y-värdet till 7. Sådär. LS annat, I annat fall så ändrar jag ingenting. Sen trycker jag bara på graf. Då kommer min, min räknare att rita upp den här. Och det ser ju ut som att den här funktionen går till just det här värdet. Och det här värdet verkar närma sig 4. Så.